From the moment of coming, your fingers been strumming while you are humming a tune, and you try to believe in those eyes so deceiving each time they're leaving the room. If you're lost in a dreaming without a home, so lost in a dreaming, lost in the eye of a storm. Ni känner säkert igen den, Eye of a Storm, en av de låtar på LP:n som vi har vant oss att höra bandet spela ute på konserter i olika arrangemang under över ett års tid nu. Så det finns både gammalt och nytt material på LP:n. Egentligen så är alla låtarna rätt gamla. Mm-hmm. De gjordes då i princip innan turnén. Men sen så tog det... Men det var ju också ett experiment att vi skulle ut och spela innan vi gjorde färdigt plattan. Mm. För den första plattan var ju precis tvärtom. Vi satt i studion och man sitter där och knoppar ihop en byggnad och en arkitektur. Och sen så går man ut och återskapar det live. Och det här skulle vara lite tvärtom istället. Så hade man kunnat tänka sig, eftersom ni nu har varit ute och spelat som duo då, va? Bara med sång och akustisk piano i stort sett, eller elektrisk piano. Så hade man kunnat tänka sig att det skulle bli en mer akustisk platta. Men det har det inte blivit, tycker jag. Det har blivit en råare platta alltså. Ja. Har ni inte alls påverkats av det här akustiska sättet att göra låtarna? Nej, jag tycker snarare att det föranleder snarare en tvärtom reaktion i studion. När man vill göra det man inte kan göra på scen. Vad jag vill ofta höra av en artist är att jag vill gärna att han ska ställa mig mot väggen. Precis på samma sätt så vill jag kanske funka själv. Man vill ju förvåna sig själv och kanske göra någonting som man inte väntat sig. From the moment of coming, your fingers been strumming while you are humming a tune, and you try to believe in those eyes so deceiving each time you're leaving the room. If you're lost in a dreaming without a home, so lost in a dreaming, lost in the eye of a storm. Jag försökte göra den både vassare och mjukare på samma gång. På den förra plattan fanns det ändå aldrig någon riktigt lugn låt som då Eye of a Storm. Mm. Eller som den här pianolåten. Mm. Det är den som heter någonting på polska. Dla ciebie. Som betyder? Till dig. Berätta om den. Vad är det för någonting som... Vad är det för en text där? Det är en text hämtad ur en bok som jag lånar som handlar om judisk magi. Ja, den heter... The Book of Evil Spirits. Magic is the highest, most absolute, and most divine knowledge of natural philosophy. Är du fascinerad av magi? Mm. Jo. Du är fascinerad av det här med det. Skräckens påverkan och så vidare. Magi är väl på något sätt att kontrollera skräcken, eller? Nej, det handlar mer om naturkrafter. Mm. Liksom, i grund och botten. Men det är klart, det handlar väl om det också. Inte att kontrollera skräcken, utan att snarare veta vad det är man egentligen ska vara rädd för. Mm. Så det finns ju... Som jag sa, det finns ju positiv rädsla också. Mm. Men för det mesta så... Rent kroppsligen så är ofta rädsla en mindkiller. Mm. Blue for Two's nya LP är en magisk show på stora scener, böljande kulisser och rött pulserande ljus.
Pjäsernas ämnesval kan skifta från psykotrillers i själens undervärld till månskens meditationer om längtan och förgänglighet och grin och grimaser åt den tunna tråd som är livet och vårt ömkliga klamrande vid den. Sink or swim's the business I'm in. We are falling within words. I dance the rhythm of drowning birds. A fire, fire, a burning fire. I'm making music like a choir. Is it you or is it me? And all the things that we used to be. So I hope that my luck will be in. Sink or swim, the business I'm in. Jabba Parkies, Dr. Rice, on those bad moves turning nice. Is this you or is this me? And all the things that we used to be. So I hope that my luck will be in. Sink or swim, the business I'm in. Is this you or is this me? And all the things that we used to be. And I hope that my luck will be in. Sink or swim, the business I'm in. Is me, your heart is a prune. And that's why you seek the August afternoon. Your ways are now, but you're always through the past. You'll find out just how long it's gone. Elektrisk orkanstyrka där på Blue for Two's nya LP Songs from a Pale and Bitter Moon. Don't Look Now heter den här avslutande låten. Poison,
dancing so